Under lång tid har kändisparet Jenny och Niklas Strömstedt delat med sig av vardagen med deras katt Kerstin i sociala medier. Hon har till och med fått ett eget konto på Instagram, där katten har över 95 000 följare. Dessutom skrev hennes kära husse en bok om hennes upptåg som fått titeln Vid regnbågens slut finns en katt. Boken har även illustrerats av en annan känd profil och djurvän, nämligen konstnären Lars Lerin. Vid regnbågens slut finns såklart Kerstin Strömstedt som nu skrivit en bok där de stora frågorna får svar. Livet, döden, kärleken och vad det nu kan bli till middag, skrev Niklas om boken på sin Instagram. Men nu delar paret Strömstedt med sig av ett tråkigt besked kring deras älskade katt. På sin Instagram skriver Jenny nu i ett inlägg att älskade Kerstin fått åka akut till veterinär med feber. Det blev en söndag hos veterinären. Kerstin har feber och mår inte bra. Vi håller tummarna. PS. Jag vet att hon bara är en katt. Men ni vet hur det är med husdjur, skriver Jenny. Och det är många djurvänner som vet precis hur orolig man som husse eller matte kan vara. I kommentarsfältet överöses paret av kärlek och styrkekramar till Jenny och Niklas, men framförallt Kerstin. Krya Kerstin, vet hur jobbigt det är när våra älskade djur mår dåligt, skriver artisten Mariette Hansson. Och vad vi vet, skriver skådespelaren Lena Olin. Hon är ju en familjemedlem, de kan se ut på olika sätt, men är fortfarande familj. Krya Kerstin, skriver en följare och får medhåll av flera andra. We'll be right back.